Ja, vi ska överväga och rekrytera patienten i rätt, eller vi ska överväga rekrytering i rätt tid till rätt patient. Och hur kommer nu rekrytering in i det lungprotektiva konceptet? Jo, vid lungsvikt som ARDS, då utvecklar man ju både atelektaser och ödem. Stora delar av lungan kan då falla ihop och ventileras inte. Compliance sjunker, luftvägstrycken stiger och gasutbytet försämras. Så målet med compliance, nej, målet med rekrytering är att öppna upp icke-ventilerade lungdelar och på så sätt öka compliance, förbättra gasutbytet, men också att öka lungans homogenicitet. För en sjuk lunga, den är ju väldigt heterogen, eller kan vara det. Den har ju delar som är helt sammanfallna. Den har delar som öppnar sig och stänger sig i varje andetag. Och vi har lite lagom delar. Och så har vi andra delar som är helt övertänjade. Så genom att rekrytera vill man försöka göra lungan lite mer homogen. Men vad säger studier? Är det bra med rekrytering? Funkar det? Här har vi en Cochrane systematisk review från 2016. Och här såg man inte att det var några, man kunde inte se att det var några fler komplikationer i rekryteringsgruppen. Alltså de verkade inte ha mer barotrauma eller pneumotorax, men man såg inte heller någon klar överlevnadsvinst av rekrytering. Det var kanske lite bättre IVA-överlevnad. Men de som gör den här metaanalysen, de påpekar att de här studierna, de som man har satt ihop till en metaanalys, de är ganska heterogena. Man kör olika rekryteringsmanövrar, man kör det vid olika tidpunkt. Kontrollgrupperna, de behandlas olika, de får olika PEEP, olika platåtryck. Så man funderar på om det här är kanske lite jämförelse, om man har lite äpplen och päron som man jämför här. Men man fortsätter forska och Gåliger, han kom med en systematisk review 2017. Och han såg inte heller att det var några fler komplikationer i rekryteringsgruppen. Men han såg att det var mindre dödlighet bland de patienter som rekryterades. Han dock skriver i sin diskussion att flera av studierna i den här revyn, att patienterna som rekryterades, de fick mycket oftare högre PEEP än de som inte rekryterades. Och då frågar man sig, var det höga PEEPet eller var det rekryteringen som förbättrade överlevnaden? Och Lu och Chock, de gjorde en metaanalys där de studerade överlevnadseffekterna av Open Lung Strategy. Och det är ju den strategi som vi har kört länge i Lund. Och den går ju mycket ut på att rekrytera, öppna upp avstängda lungdelar tidigt och ge tillräckligt högt PEEP så att lungan inte ska falla ihop igen. Och här ville man mena att man hade mindre heterogenicitet mellan studierna som ingick i metaanalysen. Och man såg en minskad mortalitet, både IVA, sjukhus och 28 dagars mortalitet. Men sen kom ART-studien. ART-studien var en randomiserad, kontrollerad multicenterstudie som jämförde rekrytering och högre PEEP med lågt PEEP. Och här såg man att rekryteringsgruppen, de hade högre mortalitet och de fick mer barotrauma. Och då blev man ju lite paff. Alltså, och då minskade lite så här entusiasmen för rekrytering. Är det bra eller är det dåligt? Men man påpekade ju också att man vet ju inte om det är det höga PEEPet eller är det rekryteringen som ökar mortaliteten. Och sen påpekar man att de rekryteringsmanövrar de kör där, de är väldigt höga. De går upp till 60 topptryck och det är betydligt högre än vad många andra gör och vad vi oftast gör. Så lite blandat kompott där i studier. Men vad säger riktlinjerna då? Jo, de gemensamma europeiska och amerikanska riktlinjerna, de rekommenderar rekrytering. Men de säger ingenting om alltså när man ska göra det eller hur man ska göra det och hur ofta. Så det lämnas lite öppet. Fransmännen, de har ju haft flera framgångsrika respirationsforskare. Och de kom med ARDS-riktlinjer 2019. Och de säger, gör inte rekrytering rutinmässigt, men tänk efter. Och det låter ju smart. Men, och det är ju troligen så att man ska nog tänka efter lite var patienten
befinner sig i tid. För det är mer sannolikt att patienten gynnas av rekrytering tidigt i sjukdomsförloppet. Som ni kanske kommer ihåg, då är ju ARDS, det är ju lite som ett oväder. I början är det blött och här har vi då mycket ödem, lungan är svullen, men man tror också att den är fortfarande modulerbar. Här längre fram så blir det mer fibrotisk och kanske stel och ihopcementerad. Och man tror att det är här i den här blöta fasen som man har mest chans att öppna upp avstängda lungdelar. Men i den fibrotiska fasen så finns det nog mer risk att man bara utsätter de delar som redan är öppna för höga tryck, men att man inte lyckas öppna de fibrotiska delarna. Sen är det inte alltid jättelätt att veta var patienten befinner sig i det här tidsförloppet. Så man kan ju, det är inte förbjudet att testa och rekrytera och se om man kan förbättra oxygeneringen och förbättra compliance. Men om det inte funkar så ska man nog inte hålla på och göra det igen och igen. Lite här om covid-19 eftersom det är modes. Man har ju märkt att många gånger när covid-patienterna försämras och läggs i respirator, så initialt har de ofta bevarad compliance, inte så mycket avstängda lungdelar, gynnas troligen inte så mycket av rekrytering. Men ungefär så där vecka 2 i ventilator så uppträder ofta den mer klassiska ARDS-bilden med segt sekret, sjunkande compliance och avstängda lungdelar. Och då kan rekrytering möjligen hjälpa. Så tidigt är troligen bättre än sent. Allvarligare ARDS, troligen mer krafter, mer att vinna, mer chans att kunna öppna upp. Och sen ska man inte glömma att var man än befinner sig i den här tidslinjen så kan ju rekrytering vara en lifesaver om man får plötsliga atelektaser, som om kretsen bryts eller man får sekretstagnation. Men inte hålla på att rekrytera rutinmässigt, tänk efter. Ja, en reminder till, och det är att vi ska komma ihåg att man inte bara rekryterar genom att höja trycken på respen. För att mobilisering, vändningar, bukläge, framstupa sidoläge, fysioterapi, spontanandning, sekret evakuering, det är också olika former av lungrekrytering. Men där utsätter vi inte lungan för höga tryck. Och vilken typ av rekrytering ska man göra? Det finns många olika manövrar som är beskrivna. Vi har rekommenderat i vårt PM den här trappstegsmodellen eftersom man tror att den är lite skonsammare mot lungan och den är ju snällare mot hemodynamiken, eller i alla fall man kan ha lite koll på vägen. Och utgångspunkten är att man går upp till 20-20. 20 pip, 20 inspiratoriskt tryck. Väntar i 3 minuter och sen sänker. Men man kan ju absolut modulera det här sen efter patienten och ta en högre eller lägre trappa. Då är det pip. Vi ska applicera ett tillräckligt högt pip som förhindrar lungkollaps och ger bästa compliance. Och målet med pip, det är ju att motverka atelektaser. Men det är också att öka lungans homogenicitet. Och ni kommer ihåg med rekryteringen, då vill man med rekryteringen vill man också försöka öka homogeniciteten, och jag brukar tänka att pipet kanske behåller det som man redan har åstadkommit vid rekryteringen. Och med pipet vill vi också försöka få en bättre compliance, flytta upp oss på compliance-kurvan där compliance är högre. Och hur kan man hitta det bästa pipet? Jo, det här är väldigt omdiskuterat och det är ingen metod som är perfekt. Man kan ju använda sig av FiO2-piptabeller, som den jag visar här. Då kollar man ju 50% syrgas, 8-10 pip, 70% syrgas, 12-14 pip. Sen kan man ju sätta en prob ner i esofagus och mäta esofagustrycket och använda det som surrogat för pleuratrycket. Och om vi då vet pleuratrycket så kan vi ju lättare gissa vilket mottryck vi ska ge. Sen kan man ju använda sig av dynamisk compliance och piptitrering. Och då brukar vi göra rekrytering och piptitrering tillsammans. Och jag tänkte nu förklara lite grann fysiologin eller hur jag tänker när jag rekryterar.
Och för att förstå är det rekryterare och piptidtredare. Så när man, för att förstå piptidtredning, då måste man förstå compliance. Och compliance beskriver lungans eftergivlighet. Det beskriver alltså vilken förändring i volym vi får för en viss förändring i tryck. Och för att förstå compliance lättare så brukar jag titta på såna här tryck-volymkurvor. Och då har vi här början av inandningen, slutet av inandningen och utandningen. Och compliance är då lutningen på den här kurvan. Vad sa du? Axlarna. Ja. Vad har du på axlarna? Ja. Vad sa du Robin? Vad har du på X och Y-axeln? Ja, nu får jag inte prata, då stämmer. Ja, vad var jag? Jo, när jag funderar på compliance så brukar jag titta på såna här tryck- och volymskurvor. Och då ser vi här början av inandningen. Här är slutet av inandningen och utandningen. Och compliance är då lutningen på den här kurvan. Och vi ser ju att vi har mest compliance här i mitten. Här är kurvan brantast. Och vi har ju minst compliance här i början av inandningen och i slutet av inandningen. Och när vi ställer in vår ventilator, då vill vi ju ha mycket för pengarna. Vi vill ge lite tryck, men vi vill få mycket volym. Och vi ska ju undvika att komma ner här, där vi måste slösa mycket tryck på att börja riva upp alveolerna, men få liten volymsökning. Och vi ska undvika att komma så långt upp på kurvan att compliance börjar sjunka igen. Så hålla sig i mitten där man får mest pengar. Mest för pengarna. Men hur ska vi nu hitta dit till det här området? Och då kan man ju använda sig av piptitering. Det här är taget ur våra PM och man kan då alltid ta fram det här om man vill kolla de olika stegen. Men jag vill bara påminna att när man gör piptitering så måste patienten ha kontrollerad ventilation. Eftersom dynamisk compliance, det blir bara pannkaka av de mätningarna om patienten andas själv. För han stör compliance-mätningarna. Och dynamisk compliance är compliance under luftflöde. Och så har vi statisk compliance som är i en viss punkt. Men när vi gör en piptitering, då börjar vi att ställa upp trycken till alltså larmgränsen till 50. Och vi höjer upp pip och det inspiratoriska trycket i steg av 2 upp till 20-20. Ska vi se. Upp till 20-20 och då ska vi komma högt här upp på compliance-kurvan. Då läser vi av dynamisk compliance och sen sänker vi bara pipet. Och när vi sänker pipet så flyttar vi oss ner här på kurvan och då ska ju compliance stiga eftersom kurvan blir brantare. Och den ska stiga tills den slutar stiga och börjar sjunka igen. Och det är den här punkten när den börjar sjunka igen som är vårt optimala pip. Det är den vi är ute efter. När vi gör en piptitrering så kan vi ju använda oss av Open Lung Tool. Det finns ju också på Servo-U. Och Open Lung Tool är ju bara en display som visar grafiskt vad vi gör för någonting. Så här kan det se ut. Vi sätter på... Den funkar inte längre, Robert. Ja, vi... Längst upp ser vi trycken. Längst upp ser vi trycken, i mitten ser vi volymen och längst ner ser vi dynamisk compliance. Och vi börjar då med att gå upp med trycken till 20-20, vänta 3 minuter och ge lungan en chans att öppna sig. Och när vi går upp till 20-20 då ser vi också att compliance sjunker, sen sänker vi bara pipet. Och då ser vi att compliance ska stiga och till slut så slutar det stiga och vi får som en kulle och då är det toppen av kullen som är vårt optimala pip. När vi har piptitrerat ska vi ju gå upp till 20-20 igen för att öppna upp det som stängde sig när vi rekryterade. Och sen sänker vi ner igen och ställer då pipet på kullen plus kanske 1-2 i pip så vi har lite marginaler. Ja, det här var piptitrering där man använder sig av dynamisk compliance och
Ja, ingen av de här metoderna, de är faktiskt perfekta och jag väntar nog på att vi kanske ska få någon ännu bättre metod. Men och det här med pip har man ju, det bråkar man ju mycket om. Hur ska man ställa det bästa pipet? Men om man tittar på guidelines, vad säger de? Då är de flesta ändå överens om att vid mild AEDS så ska man köra minst 5 i pip och man ska inte köra för högt. Vid måttlig och svår AEDS så ska man, finns det troligen en vinst i att ha högre pip. Och vad är högt pip? Ja,